Men nu Staffan, nu har du väl ingenting så nu... Nej, det är klart. Mm, det är bra. Nu rensar du här på bordet, Staffan. På det här bordet? Nu får jag komma med en liten grej. En liten grej. En liten grej. Ja, en liten. All right. Va? Får jag det? Ska rensa så här? Så rensar du på bordet. Och så rensar du från det här bordet. Ja. Så ställer du ner det här bordet nere här på golvet. Och så sen så väntar du. Ja, då gör jag det. Gör du det? Ja. Det är en liten grej, förstår du, som jag... Ja, jag vill ju inte säga, förstår du. Men jag har ju, som du vet, grejer i garaget under den här tiden. Jo, du har ju det. Jag tänkte att jag nu skulle passa på tillfället och visa dig lite grann. Jag rensar det lilla bordet. Vad sa du? Jag rensar lilla bordet. Ja, rensar lilla bordet och så ställer du det. Men du, Staffan, du måste faktiskt komma och hjälpa mig här. I garaget? Ja. Toppklass. Du måste komma, du förstår att det här... Får jag komma in i garaget? Det var lite... Får jag komma in i garaget? Det var lite knöligt. Ja. Och vad mycket grejer. Ja, men skynda dig ut. Bär det, så kommer vi. Vad är det här? Har du köpt kaninet? Det är min lilla grej, alltså. Jaha. Ja, jag vill inte på något vis säga att jag är något bra eller något stort. Men det är en liten grej. Jag glömde att flytta bort. Så. Så. Jag glömde flytta bordet så här och så bara. Det är en ganska tung låda. Men i alla fall, ser du vilken fin låda. Den är blå, den har röda prickar, den har gula prickar. Och den har du gjort? Den har jag gjort, den har jag målat. Och den här grejen, är en fin låda. Ja, och så, ja, det är en elektrisk kontakt. Och den kommer, den ansluter du där nere. Där du ändå är där, där ja. Är det farligt? Ah, det är farligt. Och sedan, ja. Mr. Lin, ja. Sen går du fram och trycker på den svarta knappen. Menar du den här? Ja, just det där, tryck på den. Är den hemma då? Hemma, det får du väl se, ja. Tryck på knappen. Ja, tryck på knappen. Ja. Hände ingenting. Ja, men vänta, ska du få se, Staffan. Hopp! Men! Det är den! Snygg! Hundra gånger idag, hundra gånger var bra, hundra gånger har vi experimenterat, hundra gånger hör vad. Grattis, Staffan. Tackar. Oj, vad tycker du? Inte är det så tokigt. Jag är imponerad. Att du har fått ihop... Har du hållit på med det nu hela tiden där i din verkstad? Det som jag har gjort under drygt 2 veckor har jag fått ihop det här. Va? Att du har kunnat hålla koll på allt. Alla sladdar och grejer. Att det smäller på rätt ställe och att det är såna här snygga gnister. Och... Ja, men Staffan. Ja. Du talar ju med en expert. Alltså. Du förstår att när man sysslar med såna här grejer, alltså såna här ömtåliga saker och pyrotekniska grejer, då måste man ju vara expert. Annars kan ju allting gå på tok. Men nu är det slut, Bengt. Ja, hör du. Det ser inte bättre ut. Nej, det ser sämre ut. Thank you.
Det var Bengt Andersson och Staffan Ling. Mm.